Bli inte förvånad om ni ser tält den morgon här. Nej. Nej, jag kanske ska sova där, jag vet. Jaha. Du snarkar då? Eller? Nej, men jag är ordentligt allergisk mot pälsdjur. Och fattar inte vad jag gör här egentligen. Nej. Nej. Men jag vill ge er en chans och jag vill liksom försöka i alla fall. Håkan nämnde väl att han var allergiker och jag vet inte. Det håller inte. Det är bara att köra. Om man har tackat ja till det här programmet, då får man också göra de här sysslorna som vi andra måste göra. Jag håller ställningarna. Nej, fan, kom in nu. Sen så kom det fram att han var rädd för hästar. Ja, det är som ingen får balla ur. Nej, men jag... Hon är jättesnäll. Jag vet, just nu så vill jag bara se vad ni gör. Ja, jag tänkte att vi ska göra en grej. Jag hjälper dig. Hästar överhuvudtaget, när man ser dem på Solvalla sådär, är det roligt att kolla. Men när man ser dem i verkligheten, blir man rädd. Jag fixar inte det, tror jag. Just hästar, det kvittar. Det är så pass stora djur. Det är svårt för mig att känna en trygghet. Det här är alltså det viktigaste på farmen. Det måste ni göra minst en gång om dagen. Nej, det gör jag inte. Jo. Det är lite långlivare här. Nej, men häst, när den är som bäst, det är ju på smörgåsen liksom. Inte med mig ute i hagen. Vad fan?